I den här uppgiften så ska jag lösa de här båda ekvationerna med hjälp av pq formen Och I c-uppgiften här så kan jag använda pq formen direkt. Jag får då x är lika med halva termen för x med ombytt tecken som är en femma. Plus minus roten ur fem i kvadrat som är 25. Sedan ska jag dra bort 16. Och 25 minus 16 det är 9. Så jag får roten ur 9 här plus minus 5 är lika med x. Sedan tar jag roten ur 9 som är 3. Så jag får att x är lika med 5 plus minus 3. Så mitt x1 är lika med 2. Och mitt x2 är lika med 8. Sådär. I den här d-uppgiften så måste jag flytta över 27 till andra sidan. Jag får då 3 stycken x i kvadrat plus 24 stycken x. Minus 27 är lika med 0. Sedan dividerar jag samtliga termer med 3 eftersom att jag måste ha x kvadrattermen termen ensam här. Så då får jag x i kvadrat plus 24 dividerat med 3, det är 8. Så jag får 8x där. Minus 27 delat med 3 som är då 9 lika med 0. Så x då är lika med halva med ombytecken minus 4, plus minus 4 i kvadrat som är 16. Sedan har jag plus 9, 16 adderat med 9, det är 25. Så jag får roten ur 25 här då. Så x är lika med minus 4 plus minus roten 25. Roten 25 är 5 så jag får att x är lika med minus 4 plus eller minus 5. Så mitt x1 är lika med minus 9 och mitt x2 är lika med minus 4 adderat med 5 som är 1. Så.